Men rösta, de har röstat in här i kommunalfullmäktige. De, det, det måste få ett slut. Det måste få ett slut. Det måste ta vänta, slut på det här. Är yngre än 59, då är det nästa sida här. Det måste uh, ta slut nu. <laughs> Vi måste riva ut liberal demokrati. Det finns en Katarina Wahlgren i Norrtälje. Det, ja, det är orten i Norrtälje. Jag bor i fina kommunen långt bort från staden och i långa bussen. um